Ja. Ja, nu är den här killen nöjd. Ja, ja. Nu kan du packa ihop och åka och göra mat åt oss. Det är typ 150 meter kvar. Ja, jo, då tar vi oss upp. Men det är skönt att kunna se lite. Ja, det är lite väl mörkt nu. Ja. Åh, det är helt slut. Ja. Alltså bara av att köra blir man trött. Ja, men det är sånt terräng också. Ja. Ja. Vad säger du? Ja. Snyggt. Ja, ja, dra in magen lite. Ja, nej, det var pärs. Det var pärs. Vi var 150 meter från målet. Men vi har skottat och ja, men vi har gjort kanske 80% av jobbet. Vi har inte börjat frysa. Nej. Vi tog oss upp nästan hela vägen upp. Men nu är det, som jag sa, 150 meter kvar. Vi får se om spårningsexperten Eliasson kommer imorgon. Han kommer med sin lätta skoter. Nej, nu tar vi oss upp. Ja, nu tar vi oss. Vi tog oss upp dit, så nu fan tar vi sista biten också. Ja. Det är ju en baggis. Men, så är det. Rigga sängen och fixa lite. Ja. Nya sängarna. De här var faktiskt riktigt bra, de här sängarna, måste jag säga. Det är karpfiskesängar. Karp, alltså man ligger och fiskar karp. Nej, men när man karpfiskar så är man metar ju. Man väntar och man sover väntar. Och väntar. Ja. Svintråkig fisk. Så då har man ju liksom, då måste man ha säng med sig. Jo. Ut. Så nej, jag tror på de här faktiskt. Jag tror det kan bli nice. Och inte de billigaste, inte dyraste. En karpsäng kan kosta fan typ 6-7 tusen. För en jävla säng. Ja. Ja. De här gick på typ 16-1700. Ja. Helt okej, och de är ju riktigt stadiga. Ja. Det är rejäla ben. Man kan se, man kan visa. Det är som det här runda. Jag vet inte om det syns så mycket, men det är såna här runda. Även kallad mudfeet. Mudfeets. Där kanske, ser man. En sån här runda fötter. Jämfört med gamla tältsängen, det var ju den där militärmodellen. Den hade ju smala ben. Den här är lite, det är faktiskt bättre på alla sätt. Jag tror och hoppas det i alla fall. Jag tror den hade funkat riktigt bra om man nu har en på papptält utan något hårt golv, alltså en matta under. Då är de här sängarna nog ganska bra. Ja, de får lite mer bärighet. Ja. Oh. Tror jag faktiskt. Ja. Oh. Mm. Jämur. Ja. Mm. Mm. Fan är klockan? 7:15 typ. Ska jag se. Vad säger den här? 07:17. Fan, det är 11,4 minus ute. Och 19 inne. Det är ganska skönt. Så nu ska vi ge oss på morgonhugget. Så man vaknar till liv. Sen vänta på att det ska ljusna till så vi kan dra upp och kolla hur det ser ut där vi var spåra igår. Vart fan vi nu har kört. Ja. Vart lite mörkt. Ja. Upp med bajsluck. Oj. Ja, fan är det 2-0 Lukas. Ja, lite större också. Fan, du leder lakligan. Hej! Fan! Fan, inte har vi åkt hit för att dra lake. Fet jävel. Det är ju som förra gången. Den jävla laghålen. Den svalt kroken har gjort också. Mm. Ja. Gitten. Du får ingen puss nu.
Ja, ja. Lakmästaren. Mm. Ja, vad ska vi se. Bara vi förbereda frukost här. Jajamän. Det blir varm och boj och juice. Och sen kanske någon smörgås till. Mm. Ja, han drar ut bordet här. Det kanske visar lite grann det här. En ganska fiffig lösning på. Man drar in den här. Så här är ju den vi kallar för kylskåp. Här finns det lite kylvaror. Det är ganska kallt här inne. Gjort med att det är oisolerat. Och så har vi batteriet där till lampan. Och så massa mat. Och sådana här fiffiga lösningar. Bordet som man drar ut. Pokerbordet som det blir på kvällen. Så här är väl, vad har vi nu? 17 ute och 22 inne. Så det verkar vara strålande dag ute. Lite krispigt, men nu ska vi ta oss upp den där sista biten till den där övre hemliga aure där vi ska dra den där storrödingen. Så vi syns där uppe förhoppningsvis. Det gör vi. Ja, ja, då är vi framme i den berömda backen som vi körde fast förra gången. Eller Lukas, inte jag. Men igår spårade vi upp för den där. Några fastkörningar på vägen upp vart. Men vi kommer upp i alla fall. Plocka upp lite skräp som varit kvar sedan igår. Jäder. Så. Och det var här vi var igår kväll, men vi kom inte vidare. Det var ju så pass mörkt där borta så vi såg inte, hittade ingen riktigt glögg att köra mellan. Men nu när det är dagsljus ska vi göra ett försök, se om vi hittar någonting där vi kan köra. Så får jag hoppas vi tar oss den där övre sjön, där vi vet har stor röding. Nej. Det är bara att kötta på järnet genom skogen. Ja. Ta och säng en runda så ser du om du hittar en glögg. Det var där jag körde igår en runda. Se gluggen där uppe mellan träden nu. Ser du den? Ja. Där. Ja, där ja. Ja. Men den följer ju bäcken. Det är där bäcken går. Ta en runda och kolla. Nu ska våra dagens hjälte och spåra upp. Nej, det var järnet upp. Det går inga bra för dig. Nej. Oj, oj, oj. Fint som snus. Vilken hjälte. Ja, ja, nu är det min tur då. Ja, ja, det gick ju. Ja, vi var på rätt väg igår kväll. Det är lite lättare när det är ljust, men... Men nu är vi framme. Ja. Och nu jäklar, vi har inte så mycket timmar kvar av dygnet. Nej, nu har vi inte tid med det här. Nu kör vi. Nu kör vi. Hej. Fan. Ja, fan, jag har någonting, verkar det som. Jo. Ja, en liten röster. Ja, den ska få simma hem igen. Alldeles så liten. Men finns det smått så finns det stort. Så, hej då.
Ja, en liten. Hoppa tillbaka. Nu måste ju fiskedansa. Kanske han kom. Indianerna har ju regndans. Du får göra fiskedans. Där nere, där är laken. Där är laken. Den ska vi inte ha. Det är därför jag fiskar mycket högre upp nu. Jag vill inte ner där i botten. Ja, han stryker på botten den slämmiga slämhelgen. Det är ändå 4,6 meter här. 1,8 grader i vattnet. Ingen båttemp direkt. Sista dagen idag. Det är minus 3,9 ute och 20 plus här inne. Så nu är det packa så mycket som möjligt innan vi drar iväg och fiskar en stund. Och sen blir det väl att packa ihop arken innan det blir mörkt. Sen börjar det av hemåt. Men innan det så väntar vi faktiskt på en gäst som ska komma och fiska med oss idag. Och han har ni sett sen tidigare videos. Lenny. Så Lenny kommer förbi en stund här och håller jag sällskap i hemliga år. Så vi får hoppas vi får någonting idag. Det var ju väldigt trögt fiske. Så ja, men vi syns väl ute på isen om en stund. Det ska väl börja med frukost då. Frukost och sen blir det hård fiske innan vi drar hem. Eller vad säger du, Lukas? Amen. Det är fan att första gången ska det här bli intro till filmen. Fan alltså, det är alltid något skit när man följer med. Ja, härligt med vatten på isen idag. Ja, jag tänkte jag styr mot land. Nej, vad fan. Med dina kammar. Vänta, gör så här. Bara gasa. Nej. Ah, nu ska jag gå fiska. Fast körning. Lenny hade huggit där borta. Alltså. Och så har man lyckats lura dem igen. Specialen. Nu. Stor fisk. Ja. Härligt, jag kommer. Ja, Lukas fisk. Äntligen! Det var den som var nafsa på Lennis. Jaha! Sitt nu för fan! Ja! Ja, en liten större fisk. Ja, den här är stor! Den här är stor! Den här är stor! Åh, där ser fenan. Lugn bara, lugn.
Ta dig tid. Jag måste få upp huvudet. Lugn bara. Nu kommer den. Nu kommer den. Helvete. Yeah! Oj, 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 oj. Vilket monster. Jäklar. Ja, kolla. Oj, jävlar vad tjusigt. Äntligen. Nu har vi lite grann att visa. Jag har inte vågen med det. Jo, jag har det. Håll upp den där nu. Åh, vad tjusig. Riktigt snyggt. Fan, brutt det var. Kanalsälla. Jag har satt lite vatten i påsen. Så. Nu är jag nollställd. Varsågod, håll i. Och så ska vi kroka fast. Mm. 1,5. Vänta. 1,530. Yes. Ja, ah, riktigt tjusig. Fan, vad fint. Nu släpper vi tillbaka henne. Oj, vilken vacker fisk. Jag glömde ge en puss. Det gjorde jag. Ja, fan, vad fint. Sådär. Nu får han gå. Härligt! Fy fan! Han är ett kille. Det var den som har nafsat i din krok. Ja, exakt. Jävla... Jäkla rekar. Ja, ja. Nej, fan. Jag glömde ha kameran på. Åh, oh, vad var det som tog det? Specialen. Klart vi kör med våra egna grejer. Egen designade prylar. Ja, ja. Jag bara fortsätta nu då. Bam, bam, bam! Nu är han kaxig. Ja. Vilken bjässet i fisk. Härligt. Han var på nafta lite, men han stannar kvar. De är försiktiga. Verkligen försiktiga. Det finns fler och det finns större. Jag får se en liten segerdans. Ja. Ja, nu är den här killen nöjd. Ja, ja. Nu kan du packa ihop och åka och göra mat åt oss. Ja, nu kommer det fler. Jo. Det var nog inte den enda stora fisken här sjön. Det är synd att vi är lite begränsade. Där borta kan vi som inte ställa oss. Nu är det så pass mycket vatten på isen där. Så att... Ja, fisken är ju här. Ja, fisken är den. Är, ja. Men jag tror den är större där bort. Ta en till nu. Ta en till. Nu ska fler fiskar.